No. Ska du spela Minecraft fortfarande eller inte? Jag vill fortsätta spela Minecraft och lyssna på Poison. Ja, men du får inte spela Minecraft eller lyssna på Poison. Hörru, det är bäst att du också slutar lyssna på Poison och spela Minecraft. Hörru, du. Jag vet. Du får inte spela Minecraft eller lyssna på Poison. Nej. Men, vad händer nu? Han måste ju ändå sluta lyssna på Poison och spela Minecraft. Ja, jag vet det. Men om han gör det ändå får han stryk. Men kan man ha så jävlar? Han är inte någon jävlar. Han är trevlig. Och jag vill fortsätta lyssna på Poison och spela Minecraft. Hörru, du får fortfarande sluta lyssna på Poison och spela Minecraft. Jaha, men även om jag inte får lyssna på Poison eller spela Minecraft så är det väl inte ditt fel. Hörru, du får inte lyssna på Heaven's on Fire heller. Eller nej, men alltså, ja, men det får du. Nej, det får du inte. Hörru. Han får inte lyssna på I Was Made for Loving You heller. Hörde du det? Du får inte lyssna på någonting. Okej, så där fick du. Nu får du nog aldrig mer lyssna på Poison eller spela Minecraft.